En annan hade cykel med sig, så man vet aldrig. Här ute på Brunnalandet, där kan man vara beredd på allt. Ja, let's go boys! Ja, det gäller oss mycket att det har kommit så mycket folk här till. Har vi någon fortsatt race day? Och kolla, det är ingen hemlig lite uppvisning. Så att vi ska ut och se lite pånande och piruetter här framöver. Okej, är ni med? Ja, en sadelblandning av alla möjliga grejer. Vi kör en stund.